And now Peter will read the translation in Swedish. Man kan naturligtvis inte fånga en bengalisk ton, höjning och sänkning, men vi har ändå gjort vårt bästa. Dikten heter De är mina släktingar. Hur jag ser ansiktena på mina fäder bland de döda och människor som flyr från sina hem, lämnar sitt land. Hur jag ser blod på kinderna och droppar från ögonen, blandas samman i barnansikten, att se mitt barn. Jag ser mina bröder dö, mödrar gråta, systrar fly. De är alla mina släktingar, men hur kunde de vara där med vapen och bomber? Ja, jag ser ansiktena på min far bland de döda. Mina mödrar, mina systrar, mina bröder dör, flyr, ropar. En pojke sitter hjälplös vänd mot döda kroppar som är mina släktingar. Jag ser mitt ansikte på pojken. Ni soldater som skjuter och dödar människor, har ni inte ögon och öron? Eller är det ni som inte ska ha ögon och öron? Varför ser ni inte era fäders ansikten, era mödrars, systrars, barns, bröders? Ser jag fel? Hör jag fel? Hur kunde mina släktingar vara där med vapen och bomber? Ser mina ögon fel? Hör mina öron fel? Lever jag i fel tid? Fungerar jag fel som människa? Jag ser fel. Hör jag fel? Vad bryr du dig om min åsikt, hur jag hör, när du inte bryr dig om synpunkter från Hawkins, Chomsky och Guntar? De som dör, gråter och flyr är mina släktingar, även de som är bakom dig. Det är också mina släktingar. Mina släktingar i Israel, mina släktingar i Gaza. Vi har samma blod, samma föräldrar. Glöm inte deras namn. Adam är vår far, Eva är vår mor. Av hänsyn till vår far, av hänsyn till vår mor. Ni är mina bröder som skjuter, det är mina bröder ni dödar. Vad kan jag göra? Jag är hjälplös, en oförmögen dum son. En fegis som inte gör någonting förutom att se detta dödande. Om jag hade varit Batul den store i en tv-serie skulle jag ha placerat mitt bröst och min rygg på era vapen och bomber. Mina bröder från Israel, sluta döda våra släktingar i Gaza.